Här står vi beredda att blanda mumma. Och vi, då menar jag egentligen Peter. Ja. Eller hur? Jag tänkte att jag skulle lära mig. Kan du det är mycket, det är mycket enkelt. Det är bara att hälla i en karaff. Ja, men gör det. Vi börjar med porter. Det här kan man ju alltså ha... Snyggt helt. Stark porter. Det ska vara skum nämligen. Ja, det ska vara. Ja, det ska vara skum. Men vad mycket. Så du menar, mumma ska skumma? Är det ja, det är det gamla julrimmet. Mumma ska skumma. Okay. Två porter. En pilsner. Japp. Sen får vi hoppas att den räcker, den här burken. Inte med allt det där skummet skulle Nej, jag tro. Men den ska väl skumma av sig lite grann. Sen kommer sockerdricka. Det måste vara lite sött. Man kan ta, vilket jag tycker är bra, sockervatten. Som man själv kan bestämma sockerhalten i. Okay. Man kan inte hälla i strösocker. För då löser det sig inte eftersom det här är kallt. Mm. Och då ligger bara strösockret och rasslar i botten sen. Men man kan ta och göra lite sockervatten. Så att vit sirap skulle egentligen funka? Ja, om du kan lösa det sig i kallt vatten eller kall vätska. Det borde du göra. Det är ju bara en tjock sockerlag, va? Ja. Måste testa. Jag tror inte... Efter vårt experiment med glassen vet jag inte om jag tycker att du ska testa i för sig. Kan du inte bara köpa en sockerdricka? Får jag låna någon... Jag lånar den här. Du behöver inga skyddsglasögon eller jag behöver inga skyddsglasögon, jag inte. Men du tänkte att du skulle ha i hela flaskan där, eller? Nej, tänkte att jag skulle ha i så mycket som jag har, för nu kommer finetserna här. Mm. De små finetserna. Det går bra ändå. Portvin, vitt portvin. 2 centiliter står det i det här receptet som jag har fått. Oj, vad 2 centiliter är väldigt lite. Så... Det var stora centiliter. Det stod centiliter, det hände inte deciliter. Jag tycker man ska vara lätt på handen då. Ja. På ett sätt. Ja. Sen fisk, färskpressad apelsin. Färsk fisk? Färsk fisk. Om du inte kan höra upp här så tycker jag synd om dig när du ska blanda det här sen. Herregud. Så enkelt är det att göra god mumma. Men tycker du att den här är så god? Nej. Nej. Jag picker faktiskt mumma en gång om året och det gör jag trots att jag egentligen skulle vilja ha vanligt vatten. Ja, då talar vi samma språk, ja. Peter. Ska vi servera? Ska jag ta den där till bordet eller? Jag tänkte Sigrid skulle få berätta vad vi har för tillbehör till det här. Vad äter vi till det här? Till det här så äter vi en liten snitt på vörtbröd med en krämig vitmögelost och med lite baconhack. Ah. Liksom, lite är det till just mumman? Ja, det är till just mumman. Ja. För att så. Det är så bra med... För det, mumman är ju, den är söt. Både lite bäsk, ölen, va? Den där krämiga hos osten som liksom väger upp bäskan. Men den är också ganska söt och då behöver man sältan från baconet, va? Bra. Och sen så är julvörten är ju mest bara för att ge den här julkänslan. För att mumma vill man ha på julen, då vill man känna att det är jul, då vill man ha vört. Det luktar liksom Österrike om det här på något sätt. Ja, men det förstår jag eftersom mumman kommer alltså från Tyskland och Österrike. Ja, du ser. Det var inte helt fel ute. Nej. Braunschweiger Mumme hette det från början. Kom nu så Braunschweiger mummar vi tillsammans hit upp till bordet. Har du med dig mer? Jag har en till här också. Tilltugg. Det här är experimentverksamhet ska jag säga. Åh, vilken är det? Vad är det där? Det här är då pepparkakor med samma krämiga vitmögelost. Och så är det som en liten lingonchutney med ingefära och en smula vinäger i lingonsylt. Alltså en fuskchutney. Så den är lite surare och då kan det hända att den där upplevs som för söt. Men man får testa. Varsågoda. Du tycker att bägge två går till mumman alltså? Ja, det ska drickas. Eller ja, det är ju frivilligt såklart. Vill du hellre ha någonting alkoholfritt? Vill du ha brännvin i glaset så går det också bra. Så finns det alkoholfritt alternativ måste vi ändå säga.